korona med röst. Det är jag får en viktig roll som inte med för öppen arbete. Torturen och vi ska köra billett för de våra barn. Vi syns inte i rullar och nödvändiga avstånd och rökningen. We ask you to comply with the important infection control regulations before, during and after your journey. Remember to buy your ticket before boarding the train and wear a face covering for the full duration of your journey. Nice. Mitt i tåget där har vi en kaffeugn där vi serverar både kallt och varma rätter samt lite snacks. Vi ber för oss att fördra egen säkerhet och ta en sitt på säkerhetsuppdraget som hänger på vindorna i tåget. Det är också fint att ni har biljetterna deras klara för det vill nog bli genomfört en biljettkontroll. Vi önskar idag en riktigt behaglig reise. Thank you.
går det smeller. Nei. Vi er på en syk med det gode. Nei, jævlig. Nå vil jeg ikke. We will arrive at Myrdal in about 5 to 6 minutes. Platform on the left.
avstigning venstre side. We will arrive at Hønefoss in about 5 to 6 minutes. Platform on the left. Vi kjører inn til Hønefoss. We will arrive at Hønefoss.
var nummer 2. Ja, detta är nummer 3. Ja, då är detta här nummer 2. Ja. Det går kort och tre, Manny. Kort och tre. Would you like to see him? I just wanted to see him. I've been here for a long time. I was here with the Austin concert there. 1990. Det var riktig å gjøre der.